Trummis, Anders Härnestam. Förra årtusendet då, på 1900-talet, när vi började spela tillsammans, så kom Anders med en låt han hade skrivit. Och den ska vi spela nu. Det var den första låten som vi satte ihop tillsammans. Vi försökte i den låten kombinera Hank Williams countrymusik med Ennio Morricones filmmusik och finsk tango, som vi lyssnar väldigt mycket på, trots att ingen av oss är finnar. Vi gillar den musiken. Och då blev det den här låten, och den blev även signaturmelodi i en tv-serie, en komediserie som heter Pistrar. Vi får se nu om det kanske fan börjar snöa nu till och med. Om vi gör det här riktigt bra. Den heter Blunderlopp. Thank you.
Erik. Så många på scenen där borta i hörnan i gråa tröjan.